nu. Alltså. Nej, men vad gör du? Nej, men sorry. Men åh, tjena allesammans och välkommen tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och som du ser på skärmen så är det min Fortnite och vi har med Syssler, Sensebbe och Marco Laurén. Marco Laurén, Ville, Sensebbe, Theo, Syssler, Linus. Och de står här och vinkar, så det är nice. Hej, hej, hej. Jag råkar tjuvfuska. Och vill... jag fuskade. Ja. Men use code PX Gulli och Chat in item shop. Gör det. Follow me on YouTube Gulli och Chat. Gör det. Och glöm inte att använda hans support creator code PX binder sig Gulli och Chat så är ni legender. Så nu kör vi. Oj. Nu. Fan ska man? Nu. Här. Nu kör vi. Jaha, man skulle hoppa. Jaha, jag tror man skulle gå rakt in. Ja. Fast då dog. Så ja. Jag följde efter er. Ja. Ja, jag trodde det skulle varit bra. Fast ni bara dog. Och nu dog jag. Tack. Ni dodgade trapsen åt mig. Nej. Jag tryck på knappen. Jag dog direkt. Jag tryck på hoppknappen, men min gubbe vill inte hoppa. Varför är det så svårt att klara tvåan? Fråga Gulleo, inte mig. Dodge! Åh, du dodgar en Linus! Nej, Linus! Vad gör du? Jag är klar den! Linus! Hur fucking dodgar man den? Linus! Nej! Jag var så far på en centi fucking meter från! Jag har varit med på en enda video förut. Jag har inte varit med på det fucking någon video. Det är helt kaos här. Lukas! Hur fan lyckas jag? Jag hoppar upp på den, så ramlar ner, så dör jag. Tack. Det är typiskt jag. Tack. Men det här var ju tvåan och tyckte jag var jätteenkelt. Men flytta på dig då! Jag hoppar igen. Hoppa. Jag hoppade. Man ska hoppa. För då måste man hoppa. Men boys, glöm inte att använda support och creator code. Nej, jag klarar den. PX. Jag klarar den. PX. Det har köpt. Åh, tack så mycket. Varsågod. YOLO! Fuck, jag vill hellre blocka ut. Du försökte knuffa ner mig, din jävel. Ja. Vart är checkpointen? Aj. Du står ju på checkpointen. Jaha. Vart ska man? Ska man rakt fram? Framåt ska man. Gå då. Vart man skulle, trodde du att man skulle då? Till höger. Epp. Till höger? Epp. Nej, det ska man inte. Det där är bara en fälla som alla många tror att man ser ut. Tack. Sen bara, sen som alla får rage. Alltså jag såg inte den. Vilken bomb är ni på? Alltså jag är på tvåan fortfarande. Ja, för någon sa att det inte var en trap där. Jag såg den. Men den här sa jag enkelt. Har alla satt på så att man hör er i videon? Men kuksug, oj. Yep. Ah. Ja. Jaha, man skulle ner alltså. Jag trodde man skulle upp. Men har alla satt på så att man hör er? Jag vet ja. Inte. Vi ville kolla då. Hur gör man det då? Men tryck på PS-knappen, gå in på partyställningar. Tillåt sändningar av din röst, tillåt allting. Partyställningar. Va? Vadå? Jag skiter i. Men jag tror du har på det, för en gång... Men alltså, Ville, du vet en gång du streamade med dig, Viggo och någon annan i sista fyra. Jag bara inte såg vad jag gjorde där, men... Jag tror att... Du får kolla på videon sen när du redigerar den. Mm-hmm. Ah, bra. Level 4 är jag på. Men vad fan gör du? Okej, jag ska hitta alltså. Höpp. Nej, men inte meningen, jag råkar komma åt. Nej, vi kör. Råkar komma åt. Ja! Okej. Okay. Ursäkta. Level 4 är man på i alla fall. Level 3 är jag på. Noobs. Aj, vad skojar. Jag är på. Ja. Varför är det så svårt att klara hoppet när jag klarar typ 10-100 gånger det, innan? Ville, du måste andas. Det är svårt att dodga. Ta det lugnt. Andas och ta det lugnt och klara. Ursäkta! Aj.
Det här går... Han är en jävla drogad kuk. Nej, men inte säga så 08. Men, inte säga så mot kameran. Men son, du ska lära mig få svaren när man behöver det. Nej. Om du, jävla, vad fan. Det är du vet. Du vet att... Ja. Så. Alla ska... Ja. Varför? Ja. Gud Leo, varför klarar inte jag 4:an för? Akta på dig. Gud Leo, varför klarar inte jag 4:an? Tack. Men du failar. Ah. Hur ska Gud Leo veta det? Ja, han kan ju titta på min video sen. Vad fan. Alltså, vad är oddsen att du inte kunde? De har basgrejerna i fettkola. Jag kan skriva i hans video att jag har kört hans leffran. Oj, ska man upp eller ska man ner? På här. Vart? Ja, är det? Åh, det var trapptunnel. Trapptunnel, på trapptunnel ska du ner. Vi är fortfarande på 2:an. Jag kan inte Ville. Klara det här. Det går jättebra för Ville. Ja, fast jag klarar inte de här hoppgrejerna. Varför klarar inte jag 4:an, boys? Kan någon berätta det för mig? För att den är jättesvår. Nej, den är enkel, men... Aj. Ja, jag plantar dem. Jag men är du, din jävla kuksugare. Men sluta, säg sådär till jag. Du är 08. Du ska inte säga sådär. Ja, men du är ett år äldre och du får inte tänka här. Jag säger så. Jo, jag får, men alltså. Jag får också. Den som Ace borde väl vara pappa? Ja, precis. Nej. Fast han är pappa. Det jag föddes ett år tidigare än han, men det var någon som sa att han var min pappa, så. Mm. Ja. Men vi kan byta om du vill. Nej. Jag vill inte vara pappa. Okej, bra. Alltså, ska man gå igenom trapptunneln? Ja, det ska man. Vad trodde du? Att Gulli har gjort så här secret? Surprise, eller? Det går ju inte! Det går ju inte! Det går, men det är du som är sämst. Varför kommer inte jag förbi trapsen? Och varför dör jag hela tiden? För att du är dålig. Vi bråkar vem som ska gå först. Den som... Va? Skojar du? Mannen. Alltså, mannen. Lyckas, vi står och bråkar vem som ska dö. Uh-huh. Du ska gå. Men va? Ja. Jag orkar inte mer. Så, nu kan jag gå. Jag vet, jag racear på level 4. Mannen. Ja, så! Det var... Jag väntar på dig, du. Theo. Det där är ditt liv. Det är vad ditt liv går ut på. Kuk. Ja. Det är det enda du säger. Åh, vad fiska! Jag orkar inte mer. Varför finns det ingen jäkla checkpoint? Fråga inte mig. Fråga Gud Leo. King ska spela. Fast du är så jävla stor. Tack. Nu måste du också. Season 2 player. Lukas, har någon donerat någonting till dig en gång? Nej. Vafan. Man kan inte donera fast man kan swisha. Via swish. Man kan visst donera. Nej, inte till mig. Har du då inte betyder det inte att Lukas är en riktig youtuber. Nej! Lukas är ingen youtuber. Jo, i så fall skulle jag inte ha youtube och 113 subs. Men hur fixar man? Kommer man ens ha det på PS4? Åh, nu klarar det. Ja, fast det finns ingen checkpoint. Åh, nej. Klarar. Jag kunde inte komma ner. Hur ska man komma ner? Varför går det sådär, gulliga?
Varför Leo? Hur ska man komma jag ner? Jag vet inte vad du heter, men jag säger Leo eller Gud Leo. Skit i. Han heter Leo. Det var bara ja, Leo. Leo. Precis alltså, som men så Lukas, hur ska man hoppa ner efter trapptunneln? Hur ska man hoppa ner? Men titta, du måste hoppa ner efter kanten. Man ska inte hoppa ner, man ska gå upp. Ah. Nu klarar du det. Yes. Men... Vad är det här? Är det traps här? Ja. Ah, oh, tack. Kom igen nu, kom upp nu. Doktor Fäpen hoppar. Leo. Och sen Leo, hoppar Leo. Du. Mannen. Okay. På riktigt. Ska jag först eller? Japp. Så har jag gjort fel. Det här har jag liksom inte tittat. Varför kan du inte ha samma intro som med Leo? Du klarar det. Vilken level är ni på? Level 7 är jag. 2. Jag är på trap. 3. Nej. Det går bara för bra för dig för att du har streaming. Eller en, ska det vara för att du ska ha en YouTube-video på gång? Ja. Och sen fattar han att jag är klar. Vad fan är Leonardo? Vem är Lamar? Hörrni, jag kom precis vid checkpointen och sen så var det en jäkla trap där. Level 8 boys. Det var en jävla väggjävel. Level 8 boys. Level 8. Okej. Ska man hoppa neråt, Lukas? Inte hoppa upp. Men efter traptunneln, ska man hoppa neråt eller ska man hoppa upp där? Man ska hoppa neråt. Alltså jag stod vid väggen och jag dog. Vad då heck? Aj. Level 9 är jag på, by the way. Ja, men sluta skrit. Jag säger bara boys. Jag slår sönder min dosa. Vill du veta en annan sak? Vadå? Jag slår sönder båda mina dosor. Nice. Hur kan du då spela? Jag slår precis sönder den. För att jag har en kvar. Han gamer kör jävligt mycket. Ja. Ah, shit. Den här jävlar, han är en ranger. Nej! Åh, om jag bara dodgade trappen så var jag på level 10. Men... Jag är på level 3. Ja, men jag mutar mig själv nu. Level 3, ja. Men sluta. Men sluta då! Vad håller ni på med? Alltså jag kommer se... Tack. Ja, nej, jag slog sönder min kille. Level 10. Nice. Oj. Det jag pratar vi inte om. Det. Tack, Todd. Oh. Jag hatar det här spelet. Ja. Aj. Varför kan vi inte köra fight? Fight. För att jag ska, för jag gör en video. Men du är med mycket. Men alla som gör YouTube-klipp, de kör ju fight. Alltså i squad. Kuk, su, ga, re. Det är vad du är. Nej! Jag vill inte vara. Jag var nästan på level 11. Men varför har du den där boosten där? Det är min stora fråga. Yes, jag klarar det. Vilken level är ni på? Nio. Nej, 10. Och hur lång är den? 11 är jag på. Och just det, nej, den här leveln. Fucking spel. Okej, nu fattar jag. Jag fattar. Nu fattar jag den här grejen. Men alltså, jag har kört den där så här, någon gång innan min kompis, bara att jag reachade på, eller vad? Men varför är det här inte så himla fucking kul? För att det är en death run, och det är gullig och seger i egen death run. Jingle bells. Hur gjorde det han så här? Va?
Hur gör man en egen hoppgrejer? Det är bara att gå in på creative och liksom göra den därifrån. En har jag gjort det, jag och Linus snälla? Håller på att bygga på en Om jag får mat så kan jag hålla käften. Ja men äta. Jag har ingen mat än. Nej men gå ner till Ica då och handla. De har på köpa pizza när jag bygger. Vad fan ska jag göra där då? Ja. Vad ska jag göra där när de är där och köper pizza? Ja men ta en macka då. Nej, orkar inte. Åh, oh, jag klarar det. Jingle bells, jingle bells. Yes! Oj. Bam, bam, bam. Bara yes och sen bara fisk. Jag hatar det här spelet. Såklart så satt det en liten fucking trap. Nej. Nu lugnar vi ner oss. Men jag är bara på level 3. Level 11 är jag på. Fucking 1000. Jag tycker vi lugnar ner oss lite. Hålla klappan. Det är därför man inte ska spela 4 på en defran, typ 2, kanske 3. Jag kan snälla hålla klappan. Tack. Någon jäkla gång. Dodge. Sup. Nej, fisk! Jingle bells, dan. Alltså, jag tror det här kommer ta typ en timme för oss. Nej, men inte en timme, men typ 50 minuter. Jag vet inte. Men vad? Ja. Nej, okej. Okay. Det ska jag inte. Jag ska vänster. Jag kommer inte spoila någonting för er. Nej. Men då så ser vi då säger liksom vart jag ska och gör. Jag hoppar tillbaks. Aj. Yes. Jag då kör den där med. Och sen är den här trap-jäveln. Alltså, jag yes! Kör. Jag klarar den. Yes, I clear it. I, you, do this. Är du på level 3 nu? Ja. Tack! Det är bara jag och Ville som pratar, liksom Linus sa. Theo är tysta. Jag pratar ju. Nej, fan jag trodde att jag pratade fast jag mutade mig. Ja, du sa det. Linus, hör du oss? Yeah. Ja. Nice. Aj. Jag har liksom satt och pratat med mig själv då. Va? Don't do it. Vänta, man kommer ju faktiskt inte samma... Jo, jag har. Jaha, man skulle ösa. I knew it. Fuck off this game. Åh oh, jävlar vad någon rachar. Vem är det som rachar sönder? Din lille bror. Fuck. Och det är jättemånga som gör något. Är det? Nej. Jag, nej. Alltså. Leo. Jag har inte haft minut. Det är 7 pers med. Nej. Alltså varför ska... Vem är det som har... Som har på så här offentligt? Vänta! Hur kan du ha... Vet du det? Hur kan... Sebbe ha 6 kills? För han har skadat några och sen har de sett dött och traps. 2 kills har jag faktiskt. Fisk. Leo, kan du göra det lite mer? Eller alltså... lite mindre svårare? Tack. Alltså efter det när man ska ta igenom fönstret. Va?
Du vet den här med när man ska hoppa igenom fönstret till Lukas. Aha. Och sen går man upp på en våning. Sen är det ett litet hål med så här kuben man ska gå igenom. Sen är det en liten ramp man ska också gå igenom. Det är en fucking trap där. Hur fan ska man toucha den då? Du ska vara så här längst mot en kant. Men alltså... Fisk. Leo. Varför? Why, man? Varför måste du alltid fucking prata? För att jag är pratsjuk. Ja, det var nog redan. Man måste ju underhålla. Lea, hur det slår i stolen. Man måste underhålla. Jag hatar att vara youtuber. Hatar du Leo? Ja. Jag älskar han. Vad hände där? Är tiden ut eller va? Jag tror 20 minuter har gått. Alltså, vem fan har Rayclox sönder? Haha, du fick inte mig. Jag ska bara igenom där. Jag vet, det är det jag försöker. Back boys. Hopp. Sen jag ber att jag klarar det nu. Den är easy. Varför hoppar jag? Men varför går det inte igen? Att hoppa igenom det här fönstret? Det var enkelt. Så enkelt. Titta på det. Men det går inte. Snart kommer jag reacha. Jag känner det på mig. Du ska inte stänga grinden, herregud. Snart kommer jag reacha. Jag känner det på mig. Alltså. Jag ramlar ner. Det här är ju en lätt bana. Vad fan, har du hört den andra killen som slår sönder typ sin stol och bara Vad gör du? Hallå, det är inte jag som slår sönder min stol, det är Lian som sparkar på det. Ja, nu kommer jag picka jag gör inte ens det. Jo, fan, gör nej, jag gör ju inte ens det. Mamma och pappa säger, vi ska ha Karl borta. Va? Ja, det ligger på 20 minuter. Du kan inte gå! Du kommer inte fett jobbig. Vem är det som kommer in och säger att den ska stänga av halv åtta? Min större brorsa. Mamma, Lukas får gå! Jag har inte gjort något. Men alltså, Lukas, du hackar ur. För den där trappen där, man ska inte göra så. För att han går sakta framför TV med flit! Lukas. Va? Bra. Men kan du sluta då? Jag mutar min mic. Kan du snälla säga att den här killen ska nå käften en jävla gång? Theo, sluta döda folk. Jag dör inte folk. Jo. Förlåt, men alltså. Han stod i vägen. Man måste göra det på en gång när man har respawn i saken på sig. Jag orkar inte. Men han är liksom i vägen så. Varför slösa tid på att köra inte från? Du måste ha den här respawn. Du måste ha den här saken du inte. Man vet ju bara att man rage när man kör. Så varför ska man då köra det? Ja, precis. Fast det är fortfarande kul att köra. Det är kul att känna den där känslan, yes, jag klarar liksom den. Jag hatar den här grejen med fönstret. Åh, tack för killen till min fara. Inte konstigt att tagga mig. Varför går du inte hoppa dit? Jag mutar micken.
Sofia först. Massa. Hoppa någon jäkla gång. Så. Det går först. Ja. Där. Villa, du är tung. Vänta, vart är den andra killen? Jag klarar elvan. Vem, men vart är den andra killen? Vad gör jag inte här? Men man ska gå igenom det här. Tycker jag inte om. Lukas, vad heter den där andra killen? Vem? Linus. Linus, vart är du? Linus! Jag är på trean. Nej, jag hatar att det inte finns en jävla checkpoint. Okej, det bara går rakt i mitten. Klar. Hoppar du gubbar med? Tyckte ni trap-tunneln var svår? Nej, den klarar på andra försöket. Men alltså, vad är det inte dodge den där nere? Jag väntar på dig här uppe. Men jag behöver hjälp att dodge den här. Jag kommer ner. Jaha. Och jag bara skojar, jag dog istället. Jag hatar dodgea det. Jag kan inte göra det här. Varsågod. Alltså, jag kommer inte se igenom. Nej. Alltså, det måste vara något fel med PS4, alltså. Det laggar till. Så då jag dodgear. Boys. Jag är på level 13. Okej, vänta. Jag ska hjälpa dig. Så, och sen. Hoppa. Nu har dodgear åt dig. Det var nog jag hjälpte så att han kom vidare i trap-tunneln. Det var mig, fast i slutet så gjorde du inte det. Ej, sista leveln. Hur många level finns det ens? Pappa, det går ju inte. Vad skulle jag göra med den här ens? Inte heller. Och då hade den där redan veckat ut, när man klarade. Jag tror jag har klarat den, boys. Alltså Lukas, du ger ju fel tips på den där trappen där. Vilken trapp? Jag vet direkt inte vad jag ska göra nu, men jag tror jag har klarat den. Men hur kan du klara den? För att jag är bättre än er. Han pratar med mig. Du ser ju, när jag klarar den, då är den här redan verkligen tusen dör. Okej. Men jag kan försöka dodge. Jag ramlar ner och jag är död. Va? Då hade ju fånsaken. Va? Kan du dock köra den där snälla taktrappen? Ja. Men alltså, Boom. Jag tror jag måste ta checkpointen. Sen har jag nog klarat den. Yes. Du kan. Fuck. Oj. Klarar den. Woo. Jag är bäst. Bra. Fortsätt. Jep. Jag är klar. Så boys, glöm inte att använda koden PX-GULLIA21 och itemkoppen, och glöm inte heller att prenumerera på han på YouTube. Där heter han GULLIA21. Jag tror han har typ 10 000 prenumeranter. Så in och prenumerera på honom, uppskattas men alltså, verkligen. Jag klarar, men sen kommer glöm det inte att använda koden PX-GULLIA21 i IT-koppen. Så ses vi i nästa video. Hej då.